Tillbaka med min första HiveMC-video på OTC, eller fan jag vet inte vad det fan heter. I alla fall, där är OTC, jag vet OTCO eller jag vet fan inte vad det heter. Jag har kollat men inte här kanske. Nej. OITC, ja OITC. Så vi votar 1. Så det är nice. Den börjar om 10 sekunder. Så. Nej. I alla fall. Det var min telefon som låter. Sorry för det. Där fick jag han. Vad nära. Så. Så ja. Så om det... Som ni ser. Då... Typ... Det är någonting... Nej, det var inget. Oh my god. Fick han. Jag har... Nej! Fan vad tur. 2 liv kvar. När jag träffar inget. Inte ens såg man har sagt. Han såg bakifrån. Okej, 1 liv kvar. Och så är det... Nej. Okej, det här ger det på mig. Yes. Nej! Så skjuta på mig en boss. Fett jobbigt. Alltså det gäller på... Här tränar man på bow. Jag ska kolla på en mix. Jag tror jag... Nessie. Han suger. Han har 10 minus. 10 kills. Oj. Och jag säger. Han äger mig. Så nu är sån exakt handen. Ja. Så ja. Kom igen. Gör den den. Oj, det
det var jag inte beredd på. Alltså, oh my god. Jävlar. Så ja. Jag vet om 40 sekunder. Så det... Okej, what? Sen blev det precis... Nej. Oh. Slash hub. Det här Red Pack texture packet som jag har nu, som ni ser, det är nu nya uppdateringen Red Craft, eller Red, hur man säger, Red Craft, den heter så. Så jag får en fortsättning på den här videon, för att kanske den här blir lite för lång. Ja. Nej, faktiskt jag kan hinna. Så den börjar typ om 10 sekunder. Nu. Det kommer börja om 1 sekund nu. Okej. Den här tiden får lite längre som bara, så det tar lite längre tid att ladda upp den. Fick han? Nej, jag fick en bara. Oh, damn. Fick han? No, det. Nej, jag dödade typ många. Nej. Ja. Det är ingen fara. Jag ska gå fram. Ja. Vad skjuter jag? Så, Så. Alltså jag har redan byggt det här. Ja. Oj. Okej, använda ett liv. Ett liv nästa gång. Nej. Okej, också ett liv. Oh my god. Okej, här.